Antenna. Hallå? Ja, men vi har kommit förbi Ulfsåby på väg in i centrum nu. Så de har nog släppt på igen. Vi mötte en massa långtradare och så. A good idea is to take a photo of your lift card in case you lose it. Oh. So you have that's a good point. Proof. Vi är alldeles strax kommer vi in vid vårdcentralen och kyrkan och det. Och det ser ut som att den har stoppat. Ja, det gör vi. Ha det, hej. Det var taxin.